Viktigt idag är brottaren Besnik Sjala från Falköping. 71 kilo. Brottare, Sverige-elit i grek-romersk stil. Han har massor av SM-tecken hemma i vitrinskåpet. Och var inte han med i gladiatorerna, Mårten? Ja, det stämmer. Det var han som knäckte själva pansar i pyramiden. Och sen Toro i ringarna. Men det här kommer bli mycket tuffare. När jag väl står där och när jag ser banan, då tänker jag att det är som en slags motstånd. Så jag fokuserar på en gren i taget och försöker ta mig igenom. Femsteget. Ja, det är svårt att fatta att det faktiskt är 2,5 meter mellan dem där, när man ser hur lekande lätt Besnik tar sig över. Och så galgfärden, inga problem heller. Och propellerbron. Ja, han är bra. Han är riktigt bra. Och så ska vi se. Perfekt avstånd. Det märkta fötterna. Han får det var nära det var. Men såg du var nära vattnet han. Gäller att hålla upp kroppen riktigt. Det, vad är det där? Är det sidenshorts eller är det kalsonger han har på sig? Ja, och ser... brottarskor till det. Det är modigt. Brottardojor och kalsonger. Ja, det leder till att man klarar hela banan också. Det är en ny version. Spinnegången. Och de där skorna ger bra fäste när han ska ta sig igenom den 8 meter långa plexiglasgången. Han är snabb, ja, kolla. Det här går jättebra. Stark han är. Och vi är framme vid väggen. Ja, vi är redan vid väggen. Det går snabbt. Gladiatordödaren Besnik har kopplat banan i ett järngrepp. Och nu ska han bara avrunda det hela med att springa 4 meter rakt upp i himlen. Här kommer han. Oj, oj, oj! Oj vad lätt, oj vad bra det ser ut. Åh, oh, vad fantastiskt han är. Han är naturligtvis vidare till semi. Ja, oh, wow, ja, det är lite som jag sa. Det här startfältet är så otroligt bra. Dessutom tror jag att vi kommer se folk med brottningsbakgrund komma långt här i Ninja Warrior. Snacka om att sätta nivån direkt. Nu står